Vad är det, Walter? Spännande med alla stenarna och vatten här. Och Sara gillar att gå på stenarna. Oj, vad kul! Sara! Hoppa upp. Här. Hoppa. Så ja. Bra. Ja, nu tittar hon upp så fint. Ja. Sara. Sara. Hej. Tänk att det var så kul. Det var inte så kul det här, Sara. Och du med ska ner i vattnet och kolla. Vattenpölar är roliga. Duktig tjej. Här kommer lite. Vad står det? Oj, nu harkar han också. Oj, bravo Sara.